Natten går tunga fjät runt gård och stuva. Kring jord som zon förlät skuggorna ruva. Då i vårt mörka hus stiger med tända ljus. Heliga börslunch. Glad Lucia säger vi en dag tidigt och varmt välkomna till veckans sista program. Stämningsfullt minst sagt här i Börslunch denna fredag, och ännu mer stämningsfullt blir det tillsammans med Felicia Schön, Avanza Bank, årets sparprofil. Ja, men det stämmer. Fantastiskt. Och Lars Frick, aktiespararna inte där riktigt ännu. Nej, som årets sparprofil. Måste fråga, 2030. Hur blir man årets sparprofil? Ja, man är outs and abouts varje dag i 3 år i princip. Då kanske man når dit. Väldigt välförtjänt. Men tror du han har någon chans? Ja, det tror jag absolut. Eller är det kört? Men till 2030 då är det ju mer än 3 år. Ja. Det är bara att jobba på. Men när alla sparekonomer har vunnit så måste ju någon annan vinna. Exakt. Jag hoppas på att någon gång komma till slutet på listan. Då är jag redo. Då har vi bara Lars kvar. Ja, Sen är det ju också en fördel att ha ett stort bolag i ryggen. det är också ett bra tips. Bra. Men du, Livstips. Så här. hur sparar du inför 2026? Aktier. Aktier. Jag ska göra aktier. Bra. Ska vi belåna dem? Ska vi... Nej. Nej. Okay. Vi belånar inte aktierna inför nästa år. Men vi kan nämna att EQC sålde igår cirka 40% av sitt innehav i Enity, motsvarande 16% av hela bolaget. Man satte ju bolaget på börsen tidigare i år. Det var en rabatt på 5%, men aktien den stiger över 5%. Så att, positiva besked tydligen att sälja med rabatt. Sen kan vi väl nämna Mips som stiger 13% efter man annonserat att man förvärvar ett bolag som inte jag kan uttala. Jesper, du kanske kan hjälpa mig. Jag vet bara att de är från Monaco. Det tyckte jag var häftigt. Koroyd tror jag de heter. Koroyd. Ja. Stadstekniksskydd för huvud- och kroppssäkerhet känns som i linje med Mips. De omsatte cirka 11 miljoner euro med ett justerat ebitda om cirka 5 miljoner euro under då räkenskapsåret 24-25. Har du några Mips-reflektioner? Du är ju cyklist. Ja, precis. Och cykling det var det första stora området för Mips och det förblir det. Och det tror jag kanske är talande för Mips kursutveckling de senaste åren och det här förvärvet. Man hade en ganska snabb adaptionskurva så att Mips plus cykelhjälm fungerade väldigt, väldigt bra. Det fanns en stor mottaglighet på marknaden. Sen har ju Mips satsat på bredda produktkategorier när man har ju motorsport och motorcyklar on-off-road och också bygghjälm. Gått sådär va? Det har verkligen gått sådär. Det står fortfarande för mindre än 10% av omsättningen av de här 2 nya områdena. Så att det går väldigt trögt. Och jag tror att i det perspektivet så kanske ett förvärv nu ter sig lite logiskt. Att man får liksom inte fart på de här områdena utanför sig cykel- och vintersport. Då får man göra någonting annat och då är ju förvärv en väg att gå för att på något vis komma in i nya produktkategorier. Så tyvärr, det är fortfarande fin tillväxt, 20% tror jag, rensat för valutaeffekter då. Men man vill ju se att de här nya områdena drar, det gör de inte. Punkt. Vad tycker du om Mips? Jo, men det var ju min bästa investering för 5 år sedan där jag hann sälja 2021. Tur, givet hur det har sett ut de senaste åren. Men jag är helt inne på samma spår som dig att där vill ju marknaden se en breddning i erbjudande för att kunna hitta vägen ut från den här väldigt sega nedåtgående sviten får man väl ändå kalla det. Det är så man blir årets sparprofil. Det är så Man man farmar Mips. Ja. Det är helt bra. Vi har ju fått en rapport från Sector också. Mm. Helt okej rapport. Ja. Svårt med Sector. Det är så himla slagit mellan kvartalen tycker jag. Det Precis. är ändå upp, vad är det, 1,5% nu. Då skriver ju till och med i rapporten också att det här är långa processer, man ska inte utvärdera våra... De är alltid väldigt försiktiga. Process. Ja, Alltid väldigt försiktiga. Och det är ju jättebra siffror, växer bra. Lite trögt i USA sådär, eller nej förlåt, tvärtom att det går bra där. Men så är det ju förstås värderingen som det alltid är med Sectra. Det har ju varit en fantastisk placering, 1000% på 10 år, 100% de senaste 5. Så att det kanske också säger något att den här jätteresan kanske är över och nu har man en tillväxt. Kvalitetsbolag råder ingen tvekan om. Hur ser Avanzas kunder
på Sectra? Nu är det ju idag som vi har fått den nyheten, så det får vi återkomma till nästa vecka. Men inför rapporten så har man faktiskt köpt Sectra. Sen skulle jag ändå säga att det är på ganska låga nivåer. Det är ju inte ett bolag som är jättepopulärt. Men däremot tittar man på årsbasis så är Sectra nettosåld av våra kunder. Så att det finns väl en viss osäkerhet där. Men Kanske också lite sektordrivet att medicinteknik har ju inte rosat marknaden 2025. Så det bidrar säkert också, kan jag tänka mig, Det tror jag inte bara Sectra utan att man kanske har varit försiktig till den typen av aktier. Men rent generellt, vi kommer komma in på värderingen på Sectra. Era kunder, gillar de högt värderade aktier? Det högt värderade brukar ofta innebära att man har bra tillväxt och det är något negativt i sig. det har ju i perioder varit väldigt gynnsamt att ha ändå högt värderade bolag som är tillväxtbolag. Och jag skulle ändå säga att det fortfarande finns en viss förkärlek för det. Men om man tittar på ägandet i stort så gillar man ju ändå de här stora värdebolagen. Det är ju mycket bank och finans bland topplistorna ändå. Och så även detta år. Vi såg en graf här precis. Jag tänker att vi ska kika på den igen som visar just hur Sectra är hutlöst dyrt, skulle jag kalla det för. Det är lite medicinteknik då, lite olika kvalisart. Men Sectra sticker ju verkligen ut. Och så där har det sett ut länge. Det här är ju verkligen frågan, så här, vad ska få värderingen att gå ner då? Jag kan ju tycka att kanske P runt 100 är lite övermaga. Så där. Men så länge man fortsätter att leverera tvåsiffrig tillväxt och bra marginaler så kommer väl det där bestå då. Men nu, Research är ju också rätt så här dyrt relativt sektorn. Det ser ut som ett otroligt fynd jämfört med Sectra. Det är märkligt här, Sectra. Jag följde ju Sectra som analytiker för 150 år sedan. Och då var det också alltid dyrt. Men jag tycker en sak man kan ta med sig här också, att Research och Sectra är två av väldigt få medicintekniska bolag som visar bra siffror. Det har varit jättetufft för många. Tittar man på de stora, så här, Elekta var ju med där till exempel, det rör sig liksom väldigt lite på översta raden och även lönsamhetsmässigt. Och så ser det ut även. Siemens och GE har haft problem och så. Så att det är motvind i sektorn och de två bolagen då lyckas ändå prestera. Så det är ju ändå värt något. Kanske inte P100, men jag tycker nog Research kan definitivt motivera sin högre värdering då. ni kom väl med en analys här under förmiddagen just på Research. Så, Vad är det du gillar där och vad är det som har hänt med aktiekursen senaste tiden? Jo, om man tittar på förväntningarna. Vi kommer att prata Clas Ohlson lite senare. Det tror jag förväntningar kan vara relevant också. Att där har man skruvat upp det lite grann, ett par procent så här, under året som har gått. Men kursen gick ju jättebra från början av året fram till sensommaren. Och någonstans runt kanske 220 till vad det var, 350 kronor och sådär. Sen har det varit pyspunka. Och jag tycker att under de här kvartalen, i synnerhet senaste kvartalet, så har man faktiskt visat på väldigt bra siffror. I Q3 så accelererade tillväxttakten och lönsamheten klev upp ett steg till. Men det har man inte fått betalt för. Och det tycker väl jag lite grann av caset. Att nu har man faktiskt levererat. Vi står inför 2026 som ser ut att bli lite bättre. Vi har kommit närmare en punkt där det kanske blir lite fart i medtech också. Och då kan vi lägga upp Research. Så att den här mellanbubblan här då, mitten på berg- och dalbanan då, den var liksom helt sentimentdriven. Det var inte alls förväntningarna som drog iväg eller vinstprognosen, utan det var bara någon sorts idé om att Research är toppen. Sen så kanske det fanns inofficiella förväntningar på väldigt, väldigt starka resultat, och det vet jag inte, men sen har det varit prispunkar där då. Men resultaten har gått åt rätt håll. Har du statistik på Research också? Nej, det har jag tyvärr inte. Om 5 år, om du köper Research nu, då kanske du... Det blir bästa investeringen. Ja. Ja. Men ni nämnde Clas Ohlson som rapporterade. Det var kanske veckans stora rörelsen då. Hur tänkte era kunder kring det? Vi kan ändå se att det fortfarande finns en väldigt liksom stark vilja att äga Clas Ohlson. Det var den tredje mest nettoköpta aktien igår, så att där passade man ju verkligen på att fiska, som vi ju så fint brukar kalla det. Det har även varit nettoköpt inför rapporten, så förväntningarna var väl höga, kan man ju ändå konstatera, givet också den kursrörelsen vi fick se trots en bra rapport, får man väl ändå
sammanfattade som. Och det har även varit en aktie som har varit nettoköpt hela året. Och det har ju varit bra år för Clas Ohlson. Och det som jag funderar på lite nu är väl, är det här ett bolag som kommer fortsätta hålla det trots att det är så att konjunkturen vänder, eller var det ett sånt typiskt nästan kontracykliskt bolag? Det återstår ju att se hur de lyckas utveckla det här under året. Vi fick ju Rusta tidigare också, jag tror det var i måndags eller så, eller kanske tisdags. Och de har ofta pratat om att när konjunkturen vänder så stannar kunderna kvar men de spenderar mer. Det är ju frågan om det är så ett Clas Ohlson-fall också. Tycker jag. Eller om det är så då att nu har man råd med Husqvarna istället och då väljer man det istället för Clas Ohlson. Så att det tycker jag ska bli jättespännande att se hur det utvecklar sig under nästa år, och där vill man ju ändå se att de lyckas behålla kunderna. Man är ju ändå själv en nöjd Clas Ohlson-kund. Det är ändå fascinerande att se hur kursen, trots det här fallet och slakten, är ändå liksom på samma nivå som det var typ för tidigare år. Så det har gått otroligt starkt. Och vi kan fortsätta med en liknande graf på Clas Ohlson när vi också tittar på hur vinstestimaten har utvecklats. Jag tror vi har en sån. Och den är ju faktiskt helt fascinerande. Det här tycker jag är intressant då, att Clas Ohlson har ju gått väldigt starkt. Det här är sedan 2023, så 2 år. Och det har gått hand i hand med stigande prognoser som infriats, ska också sägas. Att jag tror att om det är 5-6 av de senaste 8 kvartalen som har slagit förväntningarna. Så att man har levererat stigande resultat, förväntningarna har gradvis trissats upp. Och någonstans kommer vi förstås då till en punkt där kanske förväntningarna gått ett steg för långt då. Och det var väl den här senaste kvartalsrapporten. Och det är kanske därför som kursen reagerar väldigt starkt också. Att om man nu börjar tvivla på att man får se den här resan igen med gradvis stigande prognoser, så kanske caset blir lite annorlunda. Ja. Och Rusta var ju tvärtom då, att det var väl en dålig Q1 om jag inte missminner mig. Så där har de presterat ganska svagt fram till senaste rapporten. Så där blev det ju någon sorts lättnadsrally. Medan här kanske då det här blir en besvikelse för, inte bara för kvartalet som ändå var in line, men just hur ser det ut 2026? Kan vi förvänta oss samma resa med kontinuerliga resultatförbättringar? Och det är verkligen ett frågetecken som du säger. Kommer kunderna stanna kvar och så där? Q4-rapporten brukar ju vara stark för den här typen av bolag givet i julhandeln. Så det tar några kvartal innan vi får se. Vi kommer till julhandeln alldeles strax, men jag tänkte stanna kvar lite vid just att Clas Ohlson varit en otrolig utveckling de senaste åren, vilket just beror på den här fina vinsttillväxten som man har visat. Vi pratade lite innan det här om superinvesterarna på Avanza. Är Clas Ohlson en aktie som de här superinvesterarna har ägt, eller? Nej, det är ju inte det. Jag tycker att det är spännande när man kollar på superinvesterare det här senaste året. Och det ska sägas att superinvesterare är ju det som de kunderna som har haft högst avkastning i förhållande till den risken de har tagit. Så hög avkastning och låg risk. Och det som är mest spännande när man tittar på de här är ju att det i år, som de senaste 12 månaderna, bara är 15 000 kunder hos Avanza som är superinvesterare. Jämför vi det med förra året i samma period så var det 760 000 som var superinvesterare. Wow. Åh, herregud. Och det här beror ju på att man är väldigt exponerad mot globalt, framförallt mot USA. Där ser man ju att valutaeffekten verkligen har liksom slaktat kundernas avkastning. Och det gör också att det som man äger nu som superinvesterare, det är stora svenska bolag. För det är det som har gått bäst. Så det tycker jag är verkligen en jätteintressant spaning. Och att de allra flesta av våra kunder just nu faktiskt är så kallade låg avkastning, hög riskkunder. Vilket ju är precis det man inte vill ha. Man har tagit för hög risk i förhållande till den avkastningen man får. Men så att vi ser ju bland de aktieinnehaven på superinvesterarna så är det ju alla banker i princip. Swedbank, Handelsbanken, Nordea är med på den listan. Även Saab och Saab och Investor är ju alltid med på den. Men när vi kollar tillbaka och utvärderar året så ser vi ju att det är där avkastningen har funnits det här året med. Och nästa år hoppas jag att vi får se
en småbolagsomsättning. Alltså nu är det dags. Jag var lite tidig på bollen där för ett år sedan. Du var inte ensam. Du var inte ensam. Det är gott sällskap med alla våra gäster. Bankår. Ja. I år och år föregående. Och det tycker jag är lite år. oväntat. Ja. Jag läste faktiskt tillbaka på de spaningarna jag hade inför 2025. Och förutom då att jag faktiskt trodde på svenska storbolag så var jag ju också inne på svenska småbolag. Men blickade ju också in att amerikanska aktier kommer fortsätta gå väldigt starkt trots Trump på tronen. Och det har ju snarare varit en väldigt, väldigt skakig väg dit. Även om ju kanske facit är positivt så var det ju inte alls givet i början av året. Ja, spännande. Verkligen. Tillbaka till julen. Tillbaka till julen. Jag sitter ju ändå här med min tomte. Ja, jag försökte, men den ramlade av. Ja, jag får inte av den. Så att jag får faktiskt. sitta här i Ska det. vi ta och titta på hur julhandeln ser ut i olika länder? Som Lars har bidragit med. Det är massa staplar med massa länder. Där kommer den. Och det spenderas mycket. Du måste förklara för oss att Sverige ser ut som värsta snåljåpan över jul. Precis. Sverige ser ut som värsta snåljåparna, men vi är inte så snåla. Utan den svenska siffran, där finns ett caveat och det är att där ingår julklappspengar medan för övriga länder så är det total Christmas spend. Och anledningen till att jag tar med den här graferna det är förstås att det lackar mot jul och då frågar sig naturligtvis alla hur kan jag kapitalisera på det här? Och då tänkte jag liksom ge en liten lathund till vilka länder som är attraktiva julmarknader. Till exempel rumäner går all in, över 30% av månadslönen och det är alltså decemberlönen, inte på årsbasis då. Lägger de på jul, Tjeckien 25%. Sen har vi ett par länder där, Storbritannien och USA då, som ligger kanske över medel då, runt 15%. Och där har man också höga per capita-inkomster. Så ska man go big, så go USA. Det är också vad julbolag som säger, som jag pratar med då, i branschen. Och jag förutsätter då att du har ett par konsumentcase med dig från Rumänien. Ja, men absolut. Det är där måste jag leta. Det är där. Tjeckien kittlar. Hög disponibel inkomst, hög, vad ska man säga, de går ju all in, 25% av inkomsten, så det är high involvement. Så de är väldigt mottagliga för det. Också bra logistik, infrastruktur, marknadsföring, allt finns på plats. Så att Tjeckien, det är där man ska marknad vara. nummer 1. Mycket, mycket bra. Du antecknar det. Jag antecknar det. Och sen tänkte jag då att Felicia, vi kan väl titta vad det är för fondjulklappar då inför året. Och då baserar vi det på er statistik som kom förra veckan. Det var förra veckan va? Och här har du dina småbolagsfonder då som fortfarande säljs. Ja, och det har ju gjort, alltså våra kunder har sålt småbolagsfonder under hela året och jag har varit så här, ni har fel. Haft rätt. Och de har haft rätt. Men det är ju väldigt typiskt våra specifikt fondkunder tenderar att sälja det som inte har gett avkastning och köper det som har gett avkastning. Så det är ju typiskt det beteendet som vi ändå ser här. Vi ser ju också att man har skiftat lite i att man väljer att sälja försvarsfonder som ju också har köpts mycket under året. Men nu har vi ju sett en liten dipp i försvarssektorn och då är våra kunder där och säljer. Även kan vi få tillbaka grafen så att jag kan komma ihåg hur det såg ut. Där. Men det som jag tycker är intressant är att vi ser att tillväxtmarknadsfonder ju stiger här och som vi vet har det ju varit en väldigt bra avkastning på det här året och då kommer fondspararna dit. Men annars är det ju mycket svenskt, både sett till storbolagsfonderna och till räntefonder, både då företagsobligationsfonder och räntefonder i SEK. Och det visar ju ändå på en stark tro för Sverige generellt skulle jag säga. Jag tror att vi kommer få se att man drar in i småbolagsfonderna under nästa år och det tycker jag att man ska göra. Men har du några tips till en fondsparare då eftersom man verkar vara ganska ombytlig i vad man väljer att investera i? Att jag ser på fonder att det liksom, du putsar bara in pengarna där, månadssparande, allt det där som låter så himla bra. Men att man byter så mycket. Men jag skulle ändå säga att man kanske ska sitta lite mer still i båten, favorituttrycket. Så att se över dem med några års mellanrum är väl kanske mer rimligt. Dock när det kommer till sektorer som försvar, ädelmetallsfonder, småbolagsfonder, där kan jag väl tycka att man kan utvärdera det med i alla fall ett års mellanrum. Men att man inte håller på att hoppa så mycket utan det är ju det aktier är till för. Så att man har lite mer tålamod och
kanske försöker att passa på att köpa mer när det går dåligt istället för att man byter till det som har gått bra. Sen ska det sägas att det är på aggregerad nivå, så det är inte säkert att det är samma kund som har hoppat runt, utan det kan ju vara olika kunder såklart. Och jag noterade också det att ni kommer även ut med statistik för enskilda aktier. Ja. Och rätta mig om jag har fel, så var Novo det mest köpta och Astra det mest sålda. Ja. Väldigt intressant. Väldigt intressant. Jag sa det i ett annat program där att jag har liksom försökt söka med ljus och lykta. Vad är anledningen till att man säljer Astra? För det går ju lite grann emot den här principen att köpa vinnare och sälja förlorare. Ja, men aktiespararna brukar ändå vara lite mer on point än fondspararna skulle jag säga. Där ser vi att man är lite mer på det. Men just Astra, så det enda jag kom på var ju att när vi då sett att Novo har fallit så himla mycket, även Pfizer, om jag inte missminner mig, har väl inte haft den starkaste utvecklingen, så kan ju då Astra tolkas som dyr i jämförelse. Men det är verkligen det enda. Möjligen också om man nu är så kring så att man har någon viss del av sin portfölj som man vill ha i hälsovård och sådär. Vill man köpa mer av någon, kanske man då säljer av någonting sådär. Det är absolut en kanske också anledning. Det är ju ändå rätt mycket oro kring USA och läkemedelssektorn. Och där såg vi ju att man sålde av amerikanska bolag mycket. Man viktar ner sig i bland annat Nvidia, i Apple, i Tesla. Så det är ju på mest sålda listan både senaste månaden men också på årsbasis. Men det glädjer väl dig att man köper Novo? Du som är gammal Novo-håsare en gång i tiden. En gång i tiden, ja. Du får leva med det. Jag får leva med det. Men du hade ju rätt. Du hade helt rätt. Novo här någon gång i år då. Men i varje fall... nu vet jag inte vad jag skulle komma med det. Jo, men jag tänkte en spaning där med fonderna. Min känsla, inga siffror alls i grunden här, utan bara en känsla att ändå momentum har varit lite vinnande strategi 2025 på börsen. Inte att hålla på och fiska efter så här kurser som gått ner och liksom turnaround-case och så, utan till exempel bankerna då. De går ur starkt och fortsätter att gå starkt, och att det har varit lite sån trend. Det är ganska få bolag, en lite mindre andel än vanligt, som faktiskt slagit index. Jag tror att det är 44% någonting som är upp year to date. Sådär då. Så att det blivit mer koncentrerat liksom, uppgångarna. Precis, inte som i USA förstås, att det är 7 bolag som står för nästan hela uppgången. Men en lägre andel som faktiskt är vinnare, och att vara momentuminvesterare 2025 var en rätt strategi då. Och apropå bra momentum. Nu har vi i det här programmet när vi går in i Lucia-helgen, känner vi? Ja, jag har aldrig varit nöjdare och gladare efter ett program nästan. Tusen tack till Felicia och Lars att ni kom hit och firade nästan Lucia med oss. Jag försöker sätta den så här, ser lite roligt ut. Ho ho! Ho ho! Hoppas ni får en underbar Lucia-helg. Hej på er! Vi syns på måndag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.